och Guldbussen. Och det är massor med folk. Ja, jag tror aldrig vi har sett så mycket folk här förut som det är nu. Denna gången. Denna premiär på sommartorsdagen. Premiär, ja. Ja, det är första sommartorsdagen. Det gör väl också sitt till att det är premiär, va? Och så fint väder också. Fint väder. Och undrar alla och så, de, ja. Och så hon på torget. Ja, ja. Undrar vad alla de ungdomarna ska ta vägen sen när de ska sitta kvar här. De ska gå till torget. Ja, jag tror de går till torget. Det fattar väl att de sitter väl inte här. Nej, det är klart de inte gör sedan. Jag sitter här och ölar upp. Blickar ut över hela parken denna sommarkväll. Och det sitter lystande folk överallt här, det är klart. De ska väl dra sig iväg till torget sedan då. När det börjar bli dags där vid 9. Det verkar som de börjar komma lite igång och ska väl testa ljudet. Att det stämmer överens. Jajamän. Soundcheckar på gång och ser att alla instrument hörs ordentligt. Sitter redan mycket folk här på dansbanan. Där står en dansare också. Det sitter många runt omkring här redan. Det är nästan en timme kvar innan det börjar. Soundtracket går det gick så snabbt. Kjell har ju sjungit också en liten låt, så hans röst hörs ju bra. Jag får se om det är klara då. Det har ju gått ganska snabbt för dem ändå. Och jag prövar lite till. Lite till ska de tydligen pröva se saxofonen. Testa dragspelet också så att det funkar, att det hör. Robban gått ner från och nu börjar de bli klara med checkningen då. All right, då vet vi ungefär hur lång tid det tog. Nu häxsitten mitt vid Stora torget. Då är det så mycket folk som det kan bli här. Det är som en myrstack. Det är som myre nästan. Finns det så mycket folk? Ja, det har aldrig varit så mycket folk här. Det strömmar folk överallt hem och gatan runt torget. Det kommer nog att bli mycket folk på torget här sedan. Det är tur vi inte är där. Vi ska vara där. Nu börjar det bli dags. Alla står startklara. Och Robban ska väl sätta igång. Och starta det hela. Okej. Okay. De har nya uniformerna på sig, kan man väl säga. Thank you.
ungefär så. Tack för det! Ja, vad bra. Det ekar lite när jag pratar, va? Inte nu längre. Sådär, hej på er, mår ni bra? Alla mår bra, hör jag, fast jag hör så illa. Mår ni bra? Det blev mycket bättre. På en gång blev alla mycket bättre. Och grabbarna i kön mår så fint, de ska köpa glass här. Är man snäll om man äter glass? Det tycker jag ni ska göra mycket. Sådär, vi ökar farten i All Shook Up. Det är ju lite Elvis, som ni vet. Så ni får dansa fort här. Får ni dansa bort vattnet på dansbanan?
tar paus, så finns vi här vid bussen och signerar skivor för er som vill skaffa en skiva. Så finns vi där och skriver på den. Ni får ta på oss också om ni är riktigt snälla. Gonna happen.